Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Karlstad Racket Center. Nu är utomhusbanorna öppna. Karlstadfotbollen hade en bra dag när Division 1-derbyt mellan Karlstad United och Karlstad BK skulle spelas den 19 maj. Det kom nämligen inte mindre än 3360 personer till Tingvalla IP. Lagen kände på varandra lite grann i inledningen av första halvleken. Och här, på ett pass från Alvers, så får Karlstad BK och Edvardsen en målchans i fjärde minuten. Och här är Bastian Rojas Diaz som har en skottchans i 26 minuten. Kort därefter i 27 minuten så kämpar Selmani till sig bollen och utmanar Enberg i United-målet. Och på returen så är Viktor Edvardsen där och kan sätta matchens första mål. 0-1 till KBK. I andra halvleken så kommer Karlstad United ut bättre och kvitterar i 55 minuten genom ett inlägg från nummer 18 Erik Nilsson som ser ut att gå rakt in i mål. United fortsätter framåt och här har vi en fin möjlighet för nummer 19 McNeil. I den 74 minuten så får nämnde McNeil en fin framspelning och kan ge Karlstad United ledningen med 2-1. Karlstad BK jagar en kvittering i slutminuterna. Här en hörna av 77 Edvardsen som United-målvakten har lite problem med. Och här är det Belander som får den här möjligheten i 93 matchminuten för KBK. Och i slutet av den 94 minuten så lyckas KBK kvittera. Edvardsen gör 2-2 på en fin chip från nummer 7 Henriksson. Och Karlstad derbyt slutar oavgjort 2-2 på Tingvalla IP. Ja, Victor Göransson, två nya mål från dig. Ja, det känns väldigt skönt. Jag har haft måltorka ett par matcher och såklart det känns skönt att göra två. Din andra säsong här i KBK, vad säger du om första tiden här på den här säsongen? Nej, vi vill såklart mer såklart, men jag tycker det är en bra början. Och vi slog serieledarna förra helgen. Vi tar poäng av favoriterna idag, så vi bara kör på. Lite snett på, eller det var era passningsspel som egentligen var bäst i början, men sen tar United över mer och mer så. Ja, första halvlek så tror jag de har alldeles mycket respekt för oss som jag har sagt innan här. Där de inte får upp sitt spel och vi stänger av Jernberg som är hela deras nyckel i anfallsspelet på ett riktigt bra sätt. Sen ger vi dem hela andra halvlek. Vi blir lite ängsliga kanske och vill mer än vad vi bör kanske. Vi har trots allt 1-0. Så får de 1-1, 2-1. Sen är det bara att köra på. Vad tycker du? Vad säger du? Sammanfattar du matchen? Är du nöjd? Nej, man måste vara nöjd med en poäng. Hellre det än en torsk. Sen så vill vi såklart ha 3 poäng. Men en sån här match, det är derby. Det är mycket folk. Och kanske är rättvist ändå kryss. Vi har varsin halvlek tycker jag. Jag är inte så lång bit upp till täten heller. Vad tänker du där? Nej, som vi har sagt innan, vi tar en match i taget och trummar på så att tron har vi och får vårt anfallsspel funka lite mer så tror jag inte många lag kommer stoppa oss. KBK kvitterar det sista som händer i matchen. Ja, riktigt surt. Oförtjänt tycker jag. Visst, de är bra första 20 minuterna men sen tycker jag att de dör fullständigt. Vi tar över mer och mer. De står med 11 gubbar på egen planhalva och vi öser på anfall efter anfall. Sen har de ju Edvardsen där framme som hugger på lite kontringar här där som är lite halvfarliga. Men annars så tycker jag vi dominerar i stort sett hela matchen. Kommer inte igång där som du säger och inte på passningsspelet. Varför dröjer det så länge tills passningsspelet börjar sitta? Det kan vara lite nervositet kanske. Derby, det är inte många av oss som har spelat såna här roliga matcher inför så mycket folk.
Så jag tror nog det har mycket med det att göra. Sen KBK är ju duktiga så länge de orkar, men jag tycker att vi nöter ner dem. Vad säger du mer än Borsås? Ja, upp och ner senaste tiden har väl inte resultaten varit med oss. Ingen höjda prestation uppe i Umeå, men idag tycker jag vi har en prestation som borde generera 3 poäng, men tyvärr gör det inte det. Finns mer att plocka ut i laget? Ja, absolut. Det tycker jag. Samtidigt så spelar vi bra fotboll och fortsätter bara nöta på det vi ska göra, så tror jag poängen kommer trilla in. Ja, det var en match som hade många ingredienser och det var det ena laget, det andra i ledning, och i slutändan så får vi dela på poängen, och som det var för vår del när vi får jaga ett kvitteringsmål i slutet, så visst, jag köper ett resultat självklart i det läget. Men till ledning första och kanske ett lite bättre passningsspel än Karlsson United. Ja, jag tycker att vår ledning i paus var mer än välförtjänt, så det är inget att säga om, och vi ville väl behålla den energinivån även i andra, men deras kriteriesmål behöver jag nog se igen för att bli riktigt på det klara med vad som händer där. Men det är en boll som går förbi allt och alla och knorras in i bortre. Och efter det har de lite momentum. Och andra målet, ett par rejäla dueller på mitten som de vinner och sätter den i djupled. Lite surt att ligga under istället där. Men som sagt, otroligt bra finish, bra spurt ifrån vår del. Det är ju kanske den största matchen som varit här på några år här mellan lag i samma serie. Ja. Var det spänt? Det är möjligt att det var spänt, men jag tycker ändå vi gör det bra och vi sätter hyfsat bra fart på vårt passningsspel. Vi mötte ju ett annat motstånd när vi gjorde förra veckan. Då vi mötte Linköping, ett lag som sätter hög fart i sitt passningsspel. United liknar ju Linköping, men rullar lite långsammare och blixtrar till. Vad ska jag säga? Det kan vara både lättare och svårare att möta ett sånt motstånd. Jag tycker ändå vi står upp bra och jag tycker att vi förtjänar poängen som vi tar. Tar du med dig det du tar med dig in inför framtiden? Eller? Ja, men det är bra att våra killar pallar för de här matcherna också. Jag menar, ett Tingvalla och 3 500 och en riktigt tuff motståndare. Ett förmodat topplag som United är. Så jag är jättestolt över killarna att vi står upp så bra. Jag tycker vi inleder rätt okej ändå. Två lag som känner lite på varandra tycker jag. Släpper till några farliga kontringar emot. Det blir farligt där och KBK tar i ledningen. Så tycker vi äter oss in i det igen och börjar etablera lite grann i andra halvan av första halvlek. Sen går vi ut i andra halvlek tycker jag. Tar väl över matchen ganska rejält. Gör också 1-1 skapligt tidigt. Sen trycker vi på. 2-1 är ju absolut inte ologiskt. Jag tycker vi ändå stänger ner dem ganska bra tills det är 2-3 minuter kvar av ordinarie tid. Vi blir lite trötta och orkar inte riktigt ta positionerna, men de skickar upp ganska många bra huvudspelare. Och det blir några situationer och tyvärr med några sekunder kvar så rinner de igenom. Bra avslut och så är det oavgjort. Rätt stor match är det stående. Det känns som passningsspelet var lite spänt. Ja, det vet jag väl inte. Det är ju svårt med ytorna. Du möter ju ett lag som är väldigt kompakta i sitt försvarsspel och väldigt aggressiva i pressen. Så att, jag tycker väl ändå att vi sköter det ganska bra faktiskt. Kom in i vet på serien också, lite skador och sådär som spökar. Ja, nu fick vi tillbaka några spelare idag här, vilket ju var väl behövligt. Vi fick tillbaka 4 stycken från förra helgen. Alexis Backa och Bilos Jonakir som inte är spelbara bara just nu. De är med i täten fortfarande på serien, vad säger du om framtiden? Ja, men absolut, vi har spelat 8 matcher nu. Jag tror vi är 2 eller 3 poäng från serieledningen. Och det är väl 5-6 lag där nu som ligger inom de där 3 poängen, tror jag. Och det är klart att vi ska göra vårt för att vinna matcher. Och det är bara att slicka såren lite nu och så får vi gå på det igen på måndag. Trögstart, att det är känns som att det finns mer i de här gubbarna att plocka ut just nu. Ja, men det gör det. Jag tycker inte vi riktigt har nått hela vägen fram än. Och det har stört lite grann med de skadorna såklart. Att det blir lite nya relationer på planen. Fått förändra lite grann i uppställningen också, men det gör ingen större skillnad. Men det är klart, det är en stor match för oss. Vi spelar för 3 500 åskådare, det är inte varje dag. Och det är ju derbykänslor, så att, jag tycker vi hanterar det ganska bra. Det blir ju lite hetsigt på slutet där. Kanske var lite snälla kort kanske, åt något håll där och något stryptag och sånt som någon spelare kom undan med. Men det är kul att spela såna här matcher. Det är ju riktigt, riktigt härlig inramning. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Karlstad Racket Center. Nu är utomhusbanorna öppna.